God morgon, god morgon, god morgon. Det är måndag den 15 januari och ja, det är en vanlig skoldag typ, eventuellt typ. Alltså, jag vet inte riktigt vad som kommer hända ske, men antagligen så kommer skolan vara en helt vanlig dag. Så välkommen till måndag den 15 januari vloggen, där ni får följa med mig och bara njuta om hur vardag, om hur fina tillvar och så. Häng med! Alltså kolla vilket selfie jag ska ha där hemma, mamma, pappa. Nej men så här är ju blått och så här har vi i ditt rum. Och jag bara, mitt ljus i mitt rum är typ gult. Och här är det verkligen vitt, typ blåttish. Så här kan jag tänka som selfies. Och ifall det blir bra så är ingen aning, men det var upplyst och fint så ni ser alla detaljer här. Men nu måste vi borsta tänderna för att this bitch is little bit of stress, men inte så mycket, men okej, väderuppdatering. Det är kyligt ute. Inte så jättekyligt, men det är ändå lite kyligt, så att ain't nice. Och där kommer det inte cyklist, alltså. Cyklister är någonting jag inte litar på. Man vet aldrig vad de där kommer att göra. Lika som med pensionärer. Man vet aldrig, typ, är det en gulliktaktant eller är det typ såhär gubben på andra sidan och så typ skriker på alla för du bara andas högt. You never know, you never know. Nej, men på väg till skolan i alla fall och vi ska ha... Okej, så kommer jag bort vad lektionen heter. Turism, vilket jag har varje måndag morgon, så att lite enformigt blir det, men jag går i skolan som sagt och då blir det lite enformigt för att jag gör inte så mycket annat än att bara gå i skolan. Nej, och så är det så kul, alltså vi får alltid såhär upp i... Åh gud, nu kollar jag på mig så typ jag är dum i huvudet, men jag landar mig i dum i huvudet och bara pratar med en kamera. Nej, och du får alltid såhär uppgifter så här. Och bara, men ni har typ en, två dagar på er, sen ska ni redovisning, eller typ redovisa samma dag. Och man bara, hörru du, nu tar du och kila lite. Ser vi verkligen ut att kunna göra det här? Men ja, de tror på oss och jag ligger på A. Jag har A på något konstigt vis. Hon bara, ja, det bästa var typ någon sa typ såhär, ja, skriv. Ju mer ni skriver, ju bättre betyg får man på. Okej, jag kan ordbajsa på att höra den om du vill då. Ja, men det är jättehemskt när det står att det ska vara minus. Eller typ såhär, ja men plus 5, det kommer kännas som typ minus 2. Man bara, nej. Ja, men det är så hemskt. Det kan vara såhär jättesoligt och skönt. Och sen bara kommer vinden bara, fuck it all. Så att, ja. Sakta lägga. Ni är lite långsamma. Eller var jag som går fort, det är inte riktigt vad jag bestämt mig. Ja, man kan gå snabbare. Ja, ju fortare vi går, ju snabbare kommer vi in i värmen. Tänk positivt. Så det är lite småkyligt, men vi överlever och klarar detta. Jag vill. Och så kommer jag att klara att det är stängt jackan eller någonting. Ja, men det gör du ju alltid. Nej, men jag känner så onödigt att stänga när vi ändå snart är framme. Ja, jag tänkte, det är kallt ut, jag stänger jackan. Och jag bara, vi är ändå snart framme, det är onödigt att stänga. Ja, vi ska falla äta nu, det är korv stroganoff och skolans korvstroganoff är inte det bästa, men man får ta som där, det är gratis mat och det är dumt att klaga. Och vi såg på en jättekonstig film och typ, och det handlar bara om sex. Alltså vad du där, det var bröst, det var rumpor, det var naket, det var sex, och det var så mycket sex, och det var så mycket naket, och så mycket snuskigt. Och jag vet inte riktigt vad vi gör på, men det var så att det var nu, okej, men ja, vad är det över 100 år? Nu ska jag att vara lycklig i alla fall, så att... Ja, då har vi så här, och så kolla in vad det här är. You never know. Är det korv? Tigerpenis. Inte tigerpenis. Är det disktrasor eller vad kan det vara? Men vi ska hugga in och njuta av livet. Nej, men nu får vi Adrian och... Då har man sitta någon annanstans. Nej, de får i pann. Det är lugnt. Ja, du vet, människor som röker, de fungerar för tur. Det här känns inte säkert att jag har. Jag kommer lära mig. Jag känner japanska inte det viktigaste att kunna här i livet. Du kunde säga det till dina arbetare, de i hotellet. Tänk om de inte kan svenska. Och så kommer du bara, hej. Jag bara, hallå, my name is Biste. My name is Biste. Fredrik Steinberg. Nej, vad Steinmontain. No.
Usch, vad kallt. Jag vet, det är hemskt. Vi är fan på väg till bussen och ska njuta. För att vi har slutat, vi har ingen engelska, vilket är fett nice. Men vi så, hade en uppgift, va? Som vi ska göra. Ja, vi har en uppgift i diskussionsgrupp. I diskussionsgrupp ska vi diskutera med 2-6 personer. Okay, och vi ska föra anteckningar. Ja, men vi sitter och jag på FaceTime då. Vad är han? Vad tycker du? Vad sagt du? Vad sagt du? Ich bin eigentlich ich weiß nicht. Nej, så att vi ska njuta av livet. Och jag ska ta pepparkakor. Och sen så ska vi hem till stan sen igen. Men ska vi hem till stan? Hem till stan. Sen ska vi ut till stan igen, men det är lite senare. Först ska vi hem och njuta av livet. Så gud, det är så kallt ute och det här är not nice. Men vad ska man göra? Vad ska man göra när det är kallt ute? Det är ingenting direkt jag kan bestämma över moder naturen eller allt det. Men alltså, det är bara egentligen 0 grader. Men det blåser och det är jättekallt. Men verkligen känns kallare vad det är. För som sagt, blåser och så kan det kännas mycket kallare vad det är. För att det är som sagt bara 0 grader. Vilket är lite mycket, men ja, vad ska man göra åt det? Jag faller på väg hem nu och ska bara ta det lugnt och chilla. För som sagt, 16:30 blir det 16:30. Då ska jag på informationsmöte om det här, ska jag åka au pair med. Så det är det jag sa att jag skulle göra lite senare. Så att det blir nice, jag tror att det kommer bli väldigt kul ifall jag åker iväg på det. För att vara i USA helt år, eventuellt 2, och få betalt för det. Vem kan klaga på det och få ta hand om barn? Alltså, jag brukar säga ibland att jag inte gillar barn, men alltså, barn är faktiskt verkligen mysigt. Så länge de inte typ spyr eller bajsar ner mig, så att gillar jag dem. Och sen ska jag bara uppdatera mig att min tant hade ett jättekonstigt problem. Och det hade ont och sviat och kändes som att jag håller på att växa ut. Den mår bättre, men jag kan fortfarande känna på vissa ställen att den håller på att växa ut och hålla på. Så att det är inte ont, men jag kan känna så här på vissa ställen. Som här, den har ju halvt ut, men på andra sidan kan jag känna så här en halv tand genom tandköttet, men det gör inte ont. Så det är ju nice i alla fall, så att, ja. Jag kanske sitter just nu som en säck potatis, men jag är en snygg säck av potatis. Nej, alltså jag vet inte riktigt hur jag sitter, jag sitter här bara. Nej, jag har precis redigerat och lagt upp min testarpenisstift-video, så den får ni inte glömma att checka. Fast den kom ut igår, så att... Ja, ni får ändå inte glömma ut att checka ifall ni inte har gjort den, för att vem vill inte se mig rubba en penis emot mina läppar? Jag skojar, så allvarligt är det inte. Så, det är Local Gabage ute på nya äventyr här igen, och ja, busspårvagnen går om typ 6-7 minuter, så det ligger bra till för en gångs skull. Så för en gångs skull behöver jag inte känna mig stressad. Och som sagt, jag ska på informationsmöte om Culture of Care, vilket är de jag eventuellt ska åka med typ i höst. Nästa år, ish, någon gång som au pair i USA. Vilket jag tycker alltså att det hänger åka till USA och typ det kan landa. Resa, bara njuta av livet, ta hand om barn och bara njuta av livet. Och få betalt för det medan du typ har semester. Det är semester. Så att det ska bli, så det ska bli jätteintressant och kul. Och förhoppningsvis kommer jag känna någon där, för annars blir det lite så här. Hej, jag känner inte en enda än. Min mamma, min vän. Pretty please. Nej, okej, jag sitter här ensam och hör det bara. Nej, det löser sig nog förhoppningsvis. Så, då var det här klart, och det var jätteintressant och jättekul också. Jag har lite som jag är, så att jag har lite så här överläst information och sånt så innan, så att jag var väldigt bra förberedd, vilket hon tyckte var jättebra och jättekul. Och jag ställde intressanta frågor, och det fanns fika. Men jag åt upp väldigt mycket och fikat själv, för de andra inte har fika. Det var jag och hon som hade det. Och det är Katrin, hette hon då. Jo, det måste hon ha hittat. Hon var jättetrevlig och jättemysig och jättekul. Så hon gillade det verkligen. Och ja, som sagt, det var jätteintressant och kul och spännande. Och som sagt, alltså, det här kommer verkligen bli jättekul om jag får leda för jobbet. Annars är det bara bye bitch på jobbet och så får söka ett nytt jobb. Men som sagt, det var en engelsk intervju och hon bara, men det gick jättebra. Så att... Nej, så att nu ska vi hem och bara ta det lugnt och chilla. Men då så här, egentligen ska vi ha typ 11 personer, men... Typ, det var 11 stycken som anmälde, men vi var bara 3 som kom, så man bara, vad hände där? Hallå? Och typ hela spårvagnen stirrade på mig, bara, what the fuck, lilla bögpack, vad gör du? Och jag bara, jag vet inte. Jag älskar när mamma kom, när jag kommer hem, och mamma bara, ja, hur gick det? Ska du åka till Vietnam nu? Och jag bara, va? När har jag sagt att jag ska åka till Vietnam? Och hon råkar blanda ihop det med min... Um.
volontärresa till Kambodja som alltså jag bestämmer att volontärresan blir lite senare, eftersom att jag tror att jag kommer bli fysiskt instabil av att typ se allt elände. Så att vi åker som appär till USA, njuter av livet och bara lever och reser medan vi är unga, för det här så vackra. Nej, det är nog alltid som händer idag. Ingen aning om den här bloggen är kort eller lång. Men jag vad gör det om 100 år? Gilla, kommentera, trycka här för att prenumerera. Eller trycka här för att komma till föregående. Vi ses så här.